Jaha, då så ska jag ge lösningsförslag från boken Matematik 5000 och kursen är Matte 1B och vi håller på med procent. Är inne på promille. 21,56 är den första uppgiften jag tar. Ska vi se, där kommer det. Och då gör jag A-uppgiften här, då står det. Hur många promille är 0,15 gram av 24 gram? Och promille, då ska du tänka precis på samma sätt som med procent. Om de frågar om procent så är det alltid delat med division alltså. Och här frågar de om promille och då är det samma sak där. Då är det alltid division och då är det delen delat på det hela. Och här har vi 0,15 delat på 25. Och så slår man in det på miniräknaren. Eller så räknar du, förlänger du så att du får 1000 där nere och då får du promillen där uppe. Och detta blir 0,006. Och hur många promille är 0,006? Ja, en promille, det är ju en tusendel. Det vill säga i decimalform 0,001. Så då borde ju 0,006 vara 6 promille. Precis. Tänk precis på samma sätt som du gör med procent här. B, 75 milliliter av 5000. 75 delat på 5000. Delen delat på det hela eftersom de frågar om procent, eller promille. Här skulle du kunna förkorta så du får 1000 här nere. Alltså förkorta med femma både i täljare och nämnare. Då får du 0,015. Och det där är ju, där har vi ju en promille. Och då har vi alltså lite mer än en promille här. Vi har 15 promille. Tänk alltså på samma sätt. 21,57 blir nästa uppgift. Ja, skriv 8 promille i decimalform. Ja, kolla här, vi sa ju att den här är ju jättebra att kunna. Promille, det är en tusendel. 8 promille, det är ju då alltså 0,008. Där har du det i decimalform. Och sen så står det, beräkna 8 promille av 45 000. Och kom du ihåg vad vi har sagt om procent. När du får procenten i uppgiften gör du om det till decimalform och sen multiplicerar du med det du får. Samma sak med promille. Tänk samma sak där. Bara att 8 promille, det är alltså 0,008. Multiplikation sa jag, det är det här också. Gånger vad som står i uppgiften och det står 45 000 i uppgiften. Och slår du in det där på mina räknare så får du 360 kronor. Bra. Tack så mycket.